Filip bodde här i några månader. Och sen märkte vi båda att han nog flyttade ihop för snabbt efter att ha haft långdistans i 4 år. Jag tror inte tjejer och killar ska bo ihop. Nej, vi har ju sett att det har inte funkat. Så nu bor han i sin lägenhet. Och jag har en ny kille här. Nej, jag funkade inte med Oliver. Benjamin funkar inte med mig. Alltså jag har ju drömt om i alla våra 4 år den här lyxen att få bo med min partner. Jag och mamma funkar inte ihop. Jag och pappa kan gå varandra på nerverna. Så att nu bor jag ju ensam igen. Så det är ju lite tråkigt. Jag och Filip funkar inte ihop. Och nu kan man tänka, Bianca, då är det ju du som inte funkar med någon. Men det är tvärtom. Alltså det mysigaste när vi bodde här tillsammans, det var ju att jag liksom kom hem efter jobbet och någon stod och lagade mat. Det var tända ljus, kanske lite så här Frank Sinatra på. Och så kollade vi Suits som vi alltid kollade på tillsammans. Det låter som att han är död. Jag är en bra sambo. Jag är en väldigt bra sambo. Nej, men vi romantiserade lite bilden av att vi skulle funka så himla bra ihop och bo tillsammans för att vi liksom har varit tillsammans i 4 år. Vad fan är det för fel jag gör? Och så har jag tänkt, men det är ju inte mig det är fel på. Det var ju liksom antingen, fan det här funkar inte, vi kommer inte kunna bo här i min lägenhet ihop, utan flyttar du till din lägenhet och så bor jag här och sen så förhoppningsvis så löser allting sig så köper vi någonting ihop. Han kände att han inte kände sig hemma nog att kunna göra vad han vill när han vill. Och att jag kunde typ så störa mig på att han ibland var i vägen. För att jag var så himla van vid att bo själv. Det finns ju lite fördelar med att han har gittat härifrån. Någonting som är helt magiskt är ju min fantastiska dammsugare. Som jag måste ha framme för annars glömmer jag bort att dammsuga. Och nu titta! Jag kan få all mat utan att någon äter upp den. Fast vänta lite nu. Han typ tog lite av min den här innan han drog. Här var det bara hans grejer. Ja men det är klart han får ha lite grejer här för att så att han liksom ska kunna sova här ofta och kunna ha saker och ta sig till jobbet. Det bästa av hela denna tutti frutti är det här badrummet som jag kan gå in i när jag vill, hur länge jag vill, utan att någon har skitit. Och utan att toarullen ens har rört sig. Full rulle där, full stång här. Jag har inte behövt köpa ny sån här stor rulle på, jag vet inte hur länge. Enda problemet är att nu har jag ingen som tvättar längre. För jag vägrar gå ner i tvättstugan, för där blir man mördad.